morgon och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det här har vi en tjej som har vaknat med ögoninflammation. Har hon det? Japp. Har du fått ögoninflammation? Ja. Mamma, har hon ögoninflammation? Ja. Vet du Elsa vad vi måste göra idag? Mm. Vi måste baka bröd. Ja. Bröd är slut. Vet du, vi måste baka. Baka bröd. Ska du viska någonting till mig? Potatis. Potatis. Nytt år, ny chilling. Alltså vi kom hem från Stockholm igår eftermiddag. Tog hand om djuren och så vidare. Vi har haft folk här också som tagit hand om djuren såklart. Men jag måste ju säga det för annars är det alltid någon som undrar. Och på kvällen sen, Oskar skulle natta dem, ge dem kvällsmat. Då stod den här på marken här inne. Helt blöt och kall. Precis kommit ut. Mm. Du är så gosig. Jag tror att det är en pojke. Vi tog en snabb titt igår och ser ut att vara en liten pojk. De små klövarna. Åh, så god du är. Mm, det luktar gott. Annars då? Vad har ni haft för er? Vi har ju varit borta i 2 veckor. Och bara tagit lugnt. Som jag nämnde innan jag tog en paus var ju att jag har haft symptom på utmattning. Jag har haft liksom hjärtklappning och det har varit så här fladder i hjärtat. Alltså jag har varit... Minsta stress så har det liksom kommit och liksom så här konstiga känslor i hela kroppen typ. Så vi har bara tagit det lugnt. Jag har försökt att stressa så lite som möjligt. Och det är mycket bättre. Så vi kör en liten mjukstart nu. Och vi är sur. Vad säger du om bebisen då? Vill du lukta på bebisen? Usch! Usch! Lukta äckligt! Här är du! Vilken noga mätning är du? Jävlar, det är precision här. Mm. Ingen som vill gå ut idag, och ni heller. Rotor ut, ni brukar ju vilja gå ut. Nu ska jag dra en liten snabbstädning in hos hönsen. Plocka ägg. Vi har fått så himla mycket ägg i det senaste. Men är ni inne? Va? Vad gör ni inne idag då? De sitter ju här. Skiter rakt ner här. Så det blir liksom en hög bajs runt de här kanterna. Jag har så mycket ägg. Det är så... Jag har precis nattat Elsa. Jag städade vardagsrummet innan jag gick upp. Jag förstår liksom inte hur fort det kan gå. Men nu är Oskar och Selma är ute och... Mysa med chillingen. Det är bra. Då hinner han bli social och härlig tills han ska flytta. Kolla vad jag fick precis. Årets fotobok! Vi gör ju en årsbok varje år. Och den här videon är i samarbete med Bästa önskefoto där våra fotoböcker kommer ifrån. Vi har gjort... Stina. Vi har gjort fotoböcker sedan 2017. Så att vi har ju, vad blir det? 17, 18, 19, 20, 22. Vi är uppe inne i 6
sjätte årsboken nu. Och jag har klickat in flera också för att jag tänker att det kan vara kul att skicka till typ så här, mor och farföräldrar. Det är så enkelt att bara när man beställer klicka i att man vill ha en eller två eller tre extra av exakt samma liksom. Så kan de hänga med lite grann på vad som har hänt. Alltså när jag tänker på typ 2022 så känns det typ inte som ett bra år. Alltså det är så här, jag kommer ihåg att vi har haft det jäkligt tufft med liksom köksrenoveringen. Den tog ändå 7,5 månader liksom. 2022 känns typ som ett... Alltså jag kommer inte ihåg någonting vi har gjort i princip. Jag vet att vi har renoverat köket väldigt länge och vi har mått typ lite dåligt faktiskt om jag ska vara ärlig. Men liksom... Ja, jag minns att vi var på västkusten. Barnen hade kalas för sina kompisar. Vi var på Astrid Lindgrens värld. Vad mer? Alltså det är det jag kommer ha med mig liksom. I minnet. Allt annat är liksom borta. Så det är därför jag också älskar fotoböcker så himla mycket. För att allt finns sparat. Och varje gång jag tittar i dem här så förfriskar jag liksom mitt minne. Och gör att jag kommer ihåg små och stora saker. Så mycket bättre. Och det är liksom inte så att man behöver bara göra, ha liksom alltså bilder från resor och så här. Utan vi har tagit bilder ifrån när de åkte pulka en dag. Eller när de var ute och åkte skidor med farmor och farfar. Alltså små och stora saker. Sen tycker jag också att det är svårt att, jag har väldigt svårt för det här med år. Jag kommer ihåg att vi flyttade in 2015 i det här huset. Jag kommer ihåg vilka år knappt typ när barnen är födda. Alltså jag har jättesvårt för år. Så tack vare fotoböckerna så kan jag liksom lättare hålla koll på vilket år saker har att göra. Men sen kan jag alltid titta tillbaka på, gud vilket år var vi planterade det här trädet egentligen? Och liksom jämföra hur det såg ut då mot nu till exempel. För jag fotar ju alla mina träd som jag planterar. Faktiskt, på riktigt. Kolla, här har vi det. Jag tänker att det kommer bli så kul i framtiden att så här, ta en ny bild på Selma, Svea och Elsa vid det här trädet liksom. Och också kunna ha det kvar och jämföra liksom med hur mycket det har växt och så. Och här lärde Selma sig att cykla. Gud, det känns som en evighet sen. Och när vi fick flaggstången. Och det är också en sån här kul grej tycker jag. För den kommer ju stå här i många, många, många år. Kul också att se tillbaka på liksom, att här är dagen. Vi satte upp den här jäken och då såg det ut så här. Och hur huset ser ut liksom inuti också. Och resan. Ja, just det, var det Grekland. Hur kunde jag glömma det? Varför jag också gillar fotoböcker från Önskefoto, det är för att det är så himla enkelt att göra. Jag gör dem alltid i appen, deras app. Och då kan jag göra det vart som helst, när jag får lite tid över. Blir jag inte klar så kan jag fortsätta liksom en annan dag. Så ibland så sitter jag liksom, när jag väntar på att potatisen ska koka färdigt eller när barnen har lagt sig en kväll eller om man väntar på bussen eller liksom vad som helst. Så... Ja, jättesmidigt. Alltså kolla här. Vi är så efter med ett nytt år alltså. Vi har bara stressat oss in i 2023. Jag plockade ner alla julpynt igår. Jag har inte hunnit plocka ut dem än. Och här är lite grejer som jag ska ha gjort rent som jag ska sälja. Vi behöver pengar. Sanningen är att vi är lite fattiga nu. Som alla andra i Sverige känns det som. Nej, men grejen är att vi fick så mycket fakturor i december. Så vi hade inte råd att betala typ alla. Vi hade några som gick över till januari som vi så här väntade till 1 januari så tog vi ut lön och betalade dem. De pengarna är också slut. Vi har inte fått alla fakturor som ska komma i januari. Vi har till exempel inte fått elräkningen än. Ja, vi tror att det kommer hamna på fakturor eller räkningar på 200 000 i januari, februari. Eller nej, december och januari. Ingen lördagsgodis och sånt. Jag hörde det där. Ja. Mamma, ja. Jag har hittat 8 ägg.
Hittar du 8 ägg? Ja, jag stod så här och gick. Igen? Alltså vi har redan hämtat jättemycket. Jag har hittat 8 ägg idag. Men gud. Det ser väl 8 ägg. Nej, jag ser 4. 2 i den här fickan. Kolla man. Oj, den där är lite gul. Ja, det var för att den var blöt av min hand. Tackar, tackar. Varsågod. Selma. Det har kommit en fotobok. Alltså, nej, det är den bilden som jag har tagit från förra året. Ja, men får jag se fotobok? Ja, vi ska göra det. Jag tänkte att vi kan kolla på den när de kommer in. Är det den här? Ja, kan du vänta lite så kan vi kolla tillsammans. Jag tror att de också andra vill också se. Nej, jag vill kolla nu. Selma hittade en av mina gamla kameror som hon har fotat med. Och jag har satt in ett SD-kort också. Jag tycker det är så kul. Hon tar ju så... Ja, men vänta då, Selma! Kan inte hålla sig. Jag har satt in ett SD-kort i det för jag tycker det är så kul. Alltså hon har tagit så hemska bilder på mig. Alltså det är kul. Så jag tänkte att vi ska göra fotobok sen också med alla bilder som Selma har tagit. Och pelator på veranda! Vad säger jag? Jag pelator på veranda. Ja, du var... Vad liten hon var då. Ja. Så där såg jag ut. Och jag såg ut lite fin. Så vill ni testa att göra en egen fotobok så har vi jättebra rabattkod 2022 Helene som ger 50% rabatt på alla L- och Excel-fotoböcker ifrån Önskefoto. Var det en bra diskan? Om du skulle gjort en fotobok, vad skulle du gjort om då? Typ ångrar jag. Du har inte tagit en enda bild. Nej, jag vet. Jag skitar på det där. Fotoböcker. Fan, vad kul. Nej, det måste jag nästan göra. Vi ska göra en fotobok med bilder från din telefon. Det är så här. Selma fyller. Selma född. Selma är 5 år. Svea har ramlat i en vattenpöl. Eldragning. Ja, alltså. Gud. Gör det värme slam. Du skulle aldrig kunna få ihop till en årsbok. Jo, jag har massa bilder. Jag kan... Får vi se då? Här har du faktiskt tagit en fin bild. På oss när vi sitter där. Och läser. Ja. På plattan. När de åker skriva. De här tvingade jag dig att ta. För att jag inte kunde vara med. Här har du tagit bild på ett par skor du vill köpa. Det är det som är intresserad av i alla fall. Nummer på... Du, det är längder. De här tvingar jag också dig att ta. Det är Selma som jag skulle få testa och... Väva hos gammal farmor. Mest så här bilder på nummer. Typ så här. Oj, här är redan starta! På dot. Nej, det är... Nej, ja, just det. De hade dött. Mamma. Framsidan till Oskars fotobok 2023. Mm. 2 flugor som har dött. Ja, men... Och sitter i år. Ska jag förklara? 2022 med Oskar. Alltså, vad kommer mer idag då? Jag fick en drejskiva av Oskar i julklapp. Så nu ska det drejas. Kan vi testa att göra det då i kväll eller imorgon eller? Jag tänker att jag ska testa att baka... brytbröd så kan ha till lunchen eller middagen, får se, och kvällsmat och frukost. När man slår upp kameran och inser att man har blivit pintad medan man spelar tv-spel. Jag tog en liten paus nu medan Elsa sover och nu börjar jag känna så. Det gick så himla fort helt plötsligt. Nu börjar jag känna att jag har lite frossa och ont i huvudet och känner mig barbet. Seg liksom och svid i ögonen. Fasiken. Vad kallt. Nu ska den här... Ska jag rulla dem i, vad var det, 7-9 bullar. Lägga in form och ska de jäsa 30 minuter till. Idag blir det klassisk köttgryta med stekpotatis och crème fraîche. Från igår. Pappa! Vi kollar på Vajana.
stjäla. Då blir Maggie mycket gladare. De blir trist, snabbare. Mamma! Mjukt och härligt bröd. Alltså, äta lite kvällsmat med barn. Alltså det här brödet var jättegott. Jag vet inte om jag verkligen lyckades med degen, men alltså det är så fluffigt och mjukt. Oj, det var jättegott. Oskar håller på att göra lite fika till barnen. Han har lovat att han skulle steka äpple med kanel och bjuda på glass. Ja, det var gott faktiskt, det var det. Glass? Ja, glass. Ja, pappa har glass. Hur går det med efterrätten där borta? Ja. Vad ska jag säga? Hur mår du då, Elsa? Nej! Jag måste! Wow! Pappa fixar efterrätten. Alltså, vem ser det här då? Är det var faktiskt Svias idé. Jag var inte meningen att vi skulle göra så här. Nähä! Hon ska skicka precis en snap. Här kommer en till igen, bebis! Lite! Jag måste gå ut och hälsa på den. Barnen har precis somnat, klockan 8. Jag har sprängande huvudvärk. Barnen är med på monitorn. Men vi har ju fått en till bebis. Hej lille du. Hej. Jag måste ha varit ute en stund. Är du lite torr? Nej, jag snutar. Fan vad synkade då. Ska vi kika upp och se hur söt den är. Kiket. Mm. Det är liksom nu i början som är så himla viktig för att de ska lättare kunna bli liksom. Sen har du ju personligheter. Ja, precis, vissa vill ju bara inte. Klockan 11. Jag fick lite sovmorgon idag. Nej, men jag var upp först. Barnen vaknade typ 5:30. Så jag var upp med dem till 8. Sen tog Oskar över och så fick jag sova. Skönt. Är du en liten stämt ute också? Aj! En busig en är du, va? Då ska du få stryk! Brillet! Kolla vad. Wow, vad gott. Masken. Mamma? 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 Ja? Mjölk? Ja, jag ska dricka min mjölk. Macka? Mamma? Macka? Ja, alltså. Macka? Okej, tack. Vart är jag då? Vilket år är det på 2021? Mm. Ja, det är du. Ja. Pappa. Hon tror att hon heter du, tror jag. Mamma. Selma. Svea. Vem är det? Benny. Oj, du också. Vet ni vad jag blev sugen på nu? Semlor. Alltså så fort det har varit jul, nyår, folk får lite vårfeeling så börjar köpa semlor i januari. Oskar är ju som princip fast, vet du, han får, man ska ju bara äta semlor på semeldagen enligt honom. Jag blir jättesugen nu.
Och det är så himla kul också. Jag älskar att vara i vårt kök, jag älskar att baka. Vi har en ny bakassistent, eller assistent kanske man säger. Jag tycker det är så kul också. Kanske ska jag baka lite semlor. Elsa sover nu. I och för sig så vaknar hon nog snart. Och när hon är sjuk, alltså hon vill ju bara sitta på mig. Vad jag än gör. Jag försöker sätta henne liksom på köksbänken typ så jag kan göra grejer. Men hon ska ju bara sitta på mig. Så det är så svårt också att vlogga. För att hon skriker ju konstant. Om jag försöker typ sätta henne med Oscar en stund. Det är bara jag som gäller. Nu sover hon. Va? Det regnar. Mm, vad gött. Sån här dimregn. Vet du vad jag är sugen på att baka idag? Knäck. Semlor. Nej, nej. Fyrtisdagen är i februari. Nej, men ska vi ta och dreja lite kanske? Ja! Nu ska vi ut i magasinet och dreja. Alltså det här är ju en dröm jag har. Du vet att jag har ju suttit och kollat på drejvideos i typ ett år och bara... Åh, vill så gärna. Och så fick jag ju en drejskiva av Oscar i julklapp. Och egentligen, man behöver ju ugn och grejer. Det har inte jag. Och känner jag att det här är någonting... För oss, eller för mig, så kommer jag att köpa en ugn. Jag har ju en liten så här dröm om att bygga en liten bord här på gården. Och att man kommer kunna köpa liksom ägg, potatis, morötter av oss. Och kanske lite så här loppisgrejer. Eller köpa lite porslin, frön, honung. Så att man kan åka förbi, bara stanna bilen och springa in där och så. Swishar man typ obemannat så där. Det hade varit jättekul om jag kunde sälja lite porslin där, men ja. Nu tror ju jag att jag kommer att klara det här. Jag kommer förmodligen behöva gå en kurs. Och så. Men det ska bli så kul! Här är med allt vi behöver. Vattenbunke. Ska du ha så mycket? Nej, jag ska dela den i bitar. Lyft bort den där lite sen. Oj. Kan börja så kanske? Mm. Det är väldigt mjuk lera det här. Jag har sett att de flesta använder lite hårdare lera. Pang. Pang, boom. Nu ska man försöka centrera den här först. Mm, det kanske vi. Man kollar på den här nu, då ser den ut som att... Oh. Den är inte centrerad. Mycket vatten är här att man ska ha. Så när mina händer åker så här, woho, fram och tillbaka, då betyder det att den inte är på rätt plats på plattan. Den ska vara i mitten alltid, hela tiden. Har du gjort detta förr eller? Jag kollar på YouTube. Du ser ju rätt säker ut, tycker jag. Du skulle ha böcka, sa du. Ja, jag vet, men jag är lite rädd också. Tror du? Men sen... Nej, så jag är ju centrerad ut. Det vobblar ingenting. Ska man ner med den igen. Och man ska ha vatten, mycket vatten. Alltså, det får inte bli torrt här. Yeah. Hur gör man det? Ja, men det är det jag försöker visa er nu. Jag vet inte heller. Jag ska få en svamp också. Kan inte den? Wow, vad gör du för något? Jag vet inte. Samma överallt. Jag vet, men det beror ju på vart du... Ja, här så får man det motsatt. Här kommer alltså, är det första gången du gör någonting med det här, eller? Okej. Okay. Är du redo? Nu ska man bara dunka ner den i... Ja, det. Nu centrerar jag den här lite. Oj. Det är spant. Nej. Vad gör jag nu, då? Ska jag bara hålla så här, eller? Får hon inte... Vilket håll är han ocentrerad detta? Var ska han? Om man bara gör sig då. Ja, du får ta upp den och dra ner den och försöka dra den till mitten och få det så ovobbligt som möjligt. Alltså allting skakar. Vad fan, nu vobblar det ännu mer. Alltså... Pappa, du kan ju inte det här. Där nu. Jag gör sig med en hand bara. Kanske jag får...
Det här är ett Höganäskrus här. Wow! Jag får på vad gör han? Alltså han vill inte riktigt min. Ah, nej! Oj, vad fint! Nej, nej! Hallå, vad gör han? Nej! Samla dig! Kolla vilken frän form du blir på. Du är ros. Ja. Det hade ingen lyckats med. Ål. Så. Där. Nu är det en äggkopp. En ljusstake. En äggkopp. Hej, då är det Svias tur. Nu vatten på händerna. Så startar du maskinen. Full fart. Så Svea kan det där själv. Kan du testa själv? Nej. Ta med vatten på händerna. Jag håller min här till dig. Wow, Svea! Tryck med här hela handen. Inte här uppe på, bara här på sidorna. Så. Bra, Svea! Wow! Vänta lite. Okej. Okay. Jag tar lite mer. Åh, oh, nej, den blir större! Är den? Ja. Sådär då! Bra, Svea! Vänta. Vi ska skära av den. Man skär av med en ståltråd. Jättefint du. Kolla, vad fint. Bra. Duktig du är då. Wow. Jag kan det här i handspel. Får jag göra nu? Vad är det du ska... Okej, jag vet inte vad... Det kan gå sönder, vet du. Jag vet inte vad du försöker göra. Jag håller på att göra det. Det kanske är en bra idé. Ja. Om du är nära spotten nu. Sådär, jag kan. En kattmatskål blev det. Jag ville ha en kattmatskål. Ute! Ja, kanske det. På sommaren kanske man kan vara ute. Ja, då kan man dreja där ute. Här är vad vi fick till idag. Ja, och mamma gjorde... Svea gjort, pappa gjort, Selma. Och jag! Alltså. Mamma råkade göra lite knölig. Det har varit lite knölig, ja. Det var typ lätt. Oh my god, alltså det är lera exakt överallt. Nu tänker jag ju skylla på leran lite grann. För att den var, vad jag har sett på alla videos på YouTube, så alla ganska så här torra... Hårda leror liksom. Våran var liksom kladdig från första start, så att den var så himla känslig. Man måste ju ha mycket vatten när man håller på. Så att allt bara så här, leran var så himla blöt på något vis. Så jag vill fundera på om man kanske ska låta leran få torka lite grann. Eller jag vet inte, är det någon som håller på med drejning som kan ge oss tips på vad man ska göra med leran innan som jag har missat? Eller om man ska köpa en annan lera? För att den var jättesvår. Den var liksom så... jättekänslig liksom. Man kunde nästan inte ens lyfta bort den på plattan sen, för att allt bara sjönk ihop typ. Mamma? Är med russin med? En till kanske jag kan göra. Ska jag bara göra så? Okej. Åh, så gott det var. Åh, så gott med russin. Vill ni andra testa? Aj, han började med fingret. Det löser ut. Får du väl också ha? Alltså. Får du väl också? Något som dock var skittråkigt med drejningen, det var städningen efteråt. Alltså det var lera exakt överallt, det hade liksom sprutat och överallt var det verkligen. Jag mår faktiskt mycket bättre idag. Jag har ont i halsen som 17. Jag känner mig svullen i halsen, så jag vet inte om det är halsfluss jag har också. Men jag har inte den här sprängande huvudvärken som jag hade igår och ingen feber heller. Så förhoppningsvis är vi på bättringsvägen redan. Elsa dock, hon är den som mår sämst. Hur går det med dig? Va? Sjuk. Säger man, älskar dig!
det också. Too good to go, där man kan köpa mat som annars riskeras att liksom kastas. Så det här är en brödkasse från Coop, så det var jättemycket bröd och jättestor baguette, och sen var det den här vi äter några stycken av. Ja, så vi fick köpa det här till ett billigt litet pris. Vi äter ju så himla mycket soppa, så jag tänkte att det är perfekt att göra krutonger av det här, och det är dessutom så himla enkelt och billigare än att köpa. Det är inte lite krutonger inte. Och det är inte ens skett färdigt den här stumpen än. Ja, det lär räcka resten av månaden i alla fall. Nu först och främst så ska vi smaksätta de här lite grann, tänkte jag. Man kan ju ha på lite vad man vill. Jag brukar ha typ pressa vitlök, persilja. Man kan ha lite chili på kanske om man vill. Nu, den här gången, ska jag testa någonting nytt. För jag hittade den här i kylen. Den här gick ut i december. Det här är typ tryffelsås. Jag tänkte att vi kan testa. Typ 180 grader över undervärme. Mitten av ugnen. Så får man vara här och liksom blanda. Och så ska de såklart bli krispiga. Men du, ska du vänta lite med den där? Bra. Det är bara chokladbollar vi. Ja. I mörkret. Åh, oh, nej. Oj då. Nu är de nog klara. Ja. Vad gör du? Vad gör vi? Sitter du och smetar ögoninflammation på... Va? Jag såg inte det där först. Nej. Vad gör du för det här? Åh, oh, nej. Ja, oh, exakt. Ska du lägga den här? Hade du otur igen? Bra. Ja. Jag kanske inte har nerver för det här. Det blir en chokladbollsmet här i. Och sen gör man så här. Så rullar man bollen så här. Och sen, vet du vad man gör sen? Sen lägger man i sockret, så gör mamma så här. Och kolla nu, får du se vad som händer. Kolla, vad som händer nu. Ja? Ja. Ja, jättebra. Daddy? Ja, men. Elsa, man får inte smaka på alla bollarna. Så här vackra blev de. Jag tror vi ställde in med kylen stund. Det var så himla kladdiga. Nu håller jag och Svea på och gör någon typ av soppa. Jag blandar in lite allt möjligt här i. Ska ha i lite pastarester. Det blir nog gott. Svea skulle ha klutt. Jag ser inte den. Jag är så sliten. Vi nattade alla barnen. Jag hade hunnit sätta oss i soffan här. Oskar hade börjat kolla på hockey. Jag har fört över massa bilder från Selmas SD-kort till en app som Önskefoto har, som heter Min Bildbank. Och det vill jag verkligen tipsa er om som brukar göra fotoböcker hos Önskefoto. För att där är ett ställe man kan förvara där man kan liksom förvara sina bilder tills man ska göra en fotobok. Som jag till exempel, jag vet att jag kommer göra en fotobok 2023. Då har jag redan nu från, jag har ju tagit massa bilder redan det här året. Till exempel nu när jag var i Stockholm i helgen. Då har jag liksom gjort en mapp som heter 2023. Och så har jag fört över de bilderna redan nu som jag vet att jag kommer vilja ha i fotoboken nästa år. Och så gör jag det liksom titt som tätt när det har hänt lite saker liksom. Eller när jag vill föra över lite bilder. Så
gud, tar inte så himla lång tid. Alltså, när jag ska gå igenom ett helt år av bilder nästa gång, då har jag gjort det liksom lite då och då så här och fört över bilder dit. Så går det jättefort att göra en fotobok då, för då kan man bara så här genom önskefotos app gå in på min bildbank. Och här är då en del av bilderna ifrån Stockholm. Men nu ska vi se. Ja, sen är det bara liksom fippla och fixa. Och sen kan man också göra olika layouter om man till exempel vill ha fler bilder på samma sida. Så vad är det här för bild liksom på Elsa eller grottmänniskan? Ja, jag tycker det är väldigt kul att göra fotoböcker också. Det är väldigt roligt att ha. Vill ni beställa egna fotoböcker som sagt, så har vi ju den grymma rabattkoden 2022 Helene, så får ni 50% rabatt på alla L- och Excel-fotoböcker. Ladda ner Önskefotos app och logga in och gör dina fotoböcker där, och glöm inte koden som sagt. Det jag skulle säga var att Elsa vaknade, men känns, du fick henne att somna om. Till slut. Till slut, hon var lite arg. Nu har jag tagit en riktig varm dusch, men ska faktiskt gå och sova, för att nu har Svea vaknat, eller hon har somnat om igen, men hon vaknade med feber, massor av ögoninflammation och kunde inte se någonting. Så att man vet inte hur lite sömn det kan bli ikväll. Så att jag ska faktiskt gå och lägga mig. Tacka för att ni tittar på den här sjukstugan, och glöm inte önskefoto, all info i infoboxen, koden gäller till 6 februari, så missa inte den. Nu, och kittlar så mycket alltså. Tack för att ni tittat. Vi ses förhoppningsvis friska till nästa söndag. Puss och natt.